Mitt namn är Chloe Schutterman och idag ska jag visa er min naturella vardagslook så att man inte ser så sminkad ut, men som jag använder typ varje dag. Jag har pollen så mina ögon är så här små. Jag har flygit som en galning så att jag har små finnar överallt, vilket inte är så härligt. Och jag drack vin igår så det är lite svullet. Men trots det här så ska vi få till en väldigt fin sminklook. Okej hörni, vi ska börja med att få upp håret. Efter jag har gjort min hudvårdsrutin så är det dags att sminka sig. Och jag använder en foundation från Chanel. Och den här är ganska tunn vilket gör att man inte ser så sminkad ut. Och den lämnar, men den täcker men inte för mycket och lämnar ett jättefint glow. Och min mamma har alltså använt den här flera år så att jag har liksom ärvt det här tricket från henne. Man kan aldrig dutta för mycket. Alltså jag kan stå och dutta så här i år och dag. Nästa steg är en concealer. Jag är lite bakis. Och jag har pollen. Så mina ögon är så här små. Och mina påsförmögonen är så här stora. Men jag har en concealer från Chanel. Den är sjukt bra. Den är lite mörkare. Och det är för att när solen nu kommer fram blir jag brun. Så här. Och jag reser ganska mycket. Så vi börjar med att köra några små duttar under ögonen, sen en liten dutt här, en liten dutt vid under ögonbrynen här och sen i mitten. Så, och sen borstar jag upp med den här borsten. Och jag tar den spetsiga sidan för under ögonbrynen. Tredje steget är bronzer från Anastasia Beverly Hills och jag använder färgen Rich Amber. Den här är väldigt bra med en liten rouge sminkborste från Chanel. Och jag sätter bronsen vid kindbenen och sen över hela ögonlocket. Och det här ger en ganska bronsad men naturlig look. Man fattar inte riktigt att man har ögonskugga på sig men det ser intrycket blir, ja, det blir ett lyft. Nästa steg är highlighter och lite rouge. Och jag använder den här från Tom Ford som heter Sheer Cheek Duo. Och eftersom jag flyger väldigt mycket så orkar jag inte konka runt på massa produkter. Så att jag försöker satsa på få produkter som är väldigt bra. Och innan jag börjar vill jag bara be om ursäkt i förväg för alla de här BB-håren som flyger runt. Men det jag gör är att jag tar med fingret. Egentligen borde man kanske ha en borste men jag har inte med mig det idag. Fingret så här. Och sen duttar jag på precis vid kinden. Jag försöker le lite för att få upp dem. Så. Och sen tar jag highlightern som är den ovanför. Det blir väldigt fint. Jag tycker att det är så fint på vardagen att inte ha mascara på sig. Dessutom så har jag ganska mörka ögonfransar. Så att jag behöver inte riktigt det. Men jag har en sån här liten borste som man borstar upp ögonbrynen på. Jag gjorde alltså brow lift idag. Det är därför de är som jag typ fått en elektrisk chock. Men jag tycker det är fint. Och sen kan jag bara få upp ögonfransarna lite. Med bara borsten. Nästa steg är läpppennor. Jag älskar läpppennor. Alltså jag har alla läpppennor från alla märken. Den här gången är det en från Chanel nummer 158. Och den är lite mörkare vilket jag gillar när man har en ganska naturlig sminkning. Och sen brukar jag ta ett ljusare läppglans. Men ska vi sätta igång. Sista steget är ett läppglans från Kiko Milan och jag älskar ljusa, glittriga Barbie-läppglans. Och jag tycker det är en perfekt sista touch-up. Sista steget är parfym. Det är väldigt viktigt att lukta gott och jag kör ett sprut. Du ser här. Blandar in, där, lite extra. Och that's it. Jag använder en parfym från Collect Stockholm som heter Void.
Tack hörni för att ni kollade på min lilla sminkrutin, även om jag inte är något sminkproffs. Jag hoppas att ni blev lite inspirerade. Massa kärlek och pussar. Hejdå!